Vi presenterar nu en mördande menlös vidräkning som ruskar tag i samhällskroppens röta, en lagom svidande erinran mot privatslöseriet inom hushållsnäringen. Partaj är det nya trekvartsprogrammet som bygger på höstens lösaste botiner. Så luta er försiktigt uppåt och insup en kakofoni av breda flatgarv och smala longörer. Partaj är en pepprad flapsallad på burk som håller mer än ingen vågat lova. Partaj är ett lättskrattligt sprit- och flängdebatt som rullar tändhatt i kulturdebatten. Tack, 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 tack. Tack, tack. Det var Birgittas applåd. Det var Birgittas applåd. Tack, tack. Får jag höra min nu? Ja, det var inte mycket. Ja, välkomna alla människor hit till Partaj. Så roligt att se er. Och det är en glädje för mig att presentera vår värdinna, Birgitta Andersson. En ung, förtjusande, charmig värdinna. Jag hoppas ni kommer att trivas trots att hon är med. Får man vara hur rolig man vill i det här programmet? Ja, då, om Radiotjänst tillåter det och producenten törs släppa igenom det och textförfattaren törs stå för texten så. Ja, det blir inte så mycket över då. Nej. Men du, får jag säga så här till exempel. Mm. Kära tittare, vill ni vara hyggliga och skicka in 10 kronor till mig? Mitt postgironummer är 64. Nej, det där var nog lite för mycket sagt. En femma då? Ja, bättre. Vad står du och glor på? Doktorn har bett mig hålla ett öga på min mage. Och då, vad har du där då? Det där, det är en Dianthus coriophyllus. Jag tycker det ser ut som en nejlika. Ja. Det är det inte. Det är en Dianthus coriophyllus. Det ser ut som en nejlika, tycker jag. Nej, det är en Dianthus coriophyllus. Hur stavar du det då? Det är Dianthus coriophyllus. Det är... Stavar du det? Det är nog en nejlika. Ja, det är nog. Men som sagt, glada människor. Hösten är här och välkomna in på höstens första partaj. Samma gamla glada dubbelhakor. Måste du stå och gagga så där före programmet? Nej då, jag kan gagga efteråt med dig om du vill. Nu har ni samma sort i killar också? Där inne, ja. Där inne? Hänger ni med? Välkomna in. Jag tycker det är jättetjusigt med jämlikhet, bara det inte blir för vanligt. Jag har hört ett rykte om att Socialstyrelsen tänker ge en grön gubbe till alla kvinnor i övergångsåldern. Min fru. Okej, älskling, du kan bara snacka nu. Kan ni den här Vägen till Uddevalla? Ja visst, ska vi spela den? Nej, ta den och stick. Jag säger som Anita Lindblom. Tänk om man hade alla pengar man har betalt i skatt. Vilken skatt man skulle få. Kyskhet är ett ord som bör undvikas. Det låter så tvetydigt. Och vilket party, va? Jag har träffat massa människor som jag aldrig har sett. Den blomman tillhör familjen Skrofflariaken. Jaha. Så ni vattnar den åt dem ens de är bortresta då? Hej älskling. Hej mitt hjärta. Vad det är skönt då. Vems hatt är det där? Ja, det är väl din hatt? Nej. Vems hatt är det som hänger här? Nej men snälla, du har ingen aning, det är väl din hatt? Jag har aldrig haft en sån här hatt i hela mitt liv. Tala om vems hatten är. Nej men vad är det med dig? Litar du inte på mig? Nej det gör jag. Tala om vem den här hatten är. Du litar inte på mig. Nej det gör jag inte. Du tror jag bedrar dig. Jag tror du bedrar mig. Du litar inte på och tror att det är din hatt. Jag vill inte vara här längre. Jag vill inte vara här längre. Jag vill inte ha en man som inte litar på mig och tror att det är hans hatt. Ja, men jag verkligen köpte den här hatten. Men du är ledsen. Jag glömde på, men nu ser jag, det är väl min hatt där. Jo men lugna, jag ska gå ner och köpa något gott som nej, det gör detsamma när du inte litar och tror att det
är din hatt? Ja, men det här är min hatt. Det känner jag igen. Hur länge har du varit gift egentligen? Menar du nu senast eller sammanlagt?